Välkommen till ett nytt avsnitt ut av Riksronden! Idag är det fredag den 16 december när vi spelar in det här. Och vi tänkte ta upp en väldigt laddad fråga, ja, kulturpolitiken. Svensk kultur och om vi får ha en kulturkanon eller inte. Precis, det här ordet kanon är ju, är, har ju verkligen kommit på ropet. Ju. Mm. Och, eh, vi, vi ska gå igenom det, kort vad det är innan vi kommer in på samhällsdebatten och ja. den hetska kritiken mot ja, det detta är det. förslag. För det roliga och intressanta är ju dels då att det, det kommer upp att vi ska eventuellt skaffa oss en kanon, men sen de här reaktion, ja. det är ju det som är så fascinerande. Ja, de, ja det är verkligen fascinerande hur, hur, hur man kan bli så arg över något, sånt. <laughs> så, något så naturligt ja, egentligen, jo. tycker jag. Mm. Men det är alltså ordet kanon, det kommer ju egentligen då från eh, det religiösa hållet från början, att det, det är latin och det var ju ett påbud då inom, eh, inom eh, katolska kyrkan, men, det, men ja. det, det har ju breddats och eh, sedan tolkats eh, i, till exempel i, i en, encyklopiska eh, projektet Runeberg, så skriver man då att det, det är. Um en samling med karaktäristiska inslag då när det gäller litteraturen, till exempel då som en kulturkanon, det är så man förtydligar att det inte har med religion att göra. Ju. Mm. Och där var en initiativtagare, Harald Blom, som 1994 skrev The Western Canon, som var då för västerländsk mm. litteratur. och Sen har då Danmark och Norge gjort nationella kanon med, med på, på, respektive nations språk, då. Mm. sån litteratur som är samlande, eller viktig, bärande och, och inflytelserik. Ja. Och, eh, projekt Runeberg pekar på att i Sverige har vi haft eh, från början folksagor då, på, på långt tillbaka i tiden och så under lång tid blir ju Bibeln då en, en sån eh, ja, kanon. Mm. Och Sen så pekar de på att eh, eh, etermonopolet, alltså in, innan eh, vi, vi fick alla de här eh, privata kanalerna så var ju liksom SVT och, och eh, Sveriges Radio en sorts kanon. Ja, jag tänkte på det innan när jag satt och förberedde det här lite grann, att när jag var liten på 70-talet då då tittade vi på TV och det fanns bara två kanaler. Mm. Så då tvingades man, med liksom lite ironi, mm. titta på framstående TV-serier byggda på Willem Mobergs romaner mm. och Moa Martinson och mm. annat. Ja. Det var ju ren kulturkanon! Ja, exakt. Som man fostrades in i. Det, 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 det var ju det, va? och eh, Sveriges Television gjorde eh, en sorts kanon kan man säga, mm. eh, århundradets mest betydelsefulla svenska böcker, yes. gjorde man eh, ni, 1998, då, alltså mm. när 1900-talet var på väg att ta slut. Yes. Ju. Och det gjorde det flera, kommer jag ihåg nu, att det var flera som gjorde det, vad har varit århundradets viktigaste, så att säga. Mm. Och där var alltså 17 000 tittare med och, och röstade fram en topplista, då, så det är ju ett sätt att göra en kanon, att ja. låta allmänheten vara med och, och rösta fram, eh, och då kom Willem Moberg etta med, med, med Utvandrarsviten som den viktigaste litteraturen eh, i, i Sverige. Och Harry Martinson kom tvåa med Aniara mm. och Franske Bengtsson Bengtsson eh, trea med Röde Orm. Och sen finns också Astrid Lindgren, och, och Selma Lagerlöf och, och många andra med på, på topp tio. Okay. Så att det, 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 jag tycker det känns ja. rätt rimligt så att säga. Va? Poängen med en sån där, om man då skulle ha en sån lista, vi skulle beskriva det sen, jag ska läsa lite vad det står i tidavtalet till exempel mm. om det här, det är ju då att det framstående det är skrivet på en framstående svenska. Mm. Man lär sig och utvecklar sin svenska. Man får gemensamma referenser mm. så att vi kan samtala om någonting som vi har gemensamt i Sverige. Alla har en relation till utvandringen till Nordamerika, mm. till exempel. Mm. Och så vidare. Och så vidare. som det är en slags eh, Rödom, det är en slags fantasibild av vikingatiden, som vi också är en del av vår kulturarv. Mm. Varför inte? Nej, precis. Mm. Nej, det, jag, tycker, jag tycker det är så självklart att, mm. att det här är en viktig del av, av ett samhälle. Vi är en demokrati, mm. vi har Eh, val och mm. vi är medborgare i denna demokrati. Mm. och Då har vi ett gemensamt projekt, vi som är medborgare i denna eh, demokrati och denna nation mm. som bygger då på svenska språket. Ja. och Då behöver vi se till att vi håller den gemenskapen tillsammans. och jag tycker de den ambitionen var ju självklar förut, då, när det, till och med Danmark ansågs ligga väldigt långt bort. Va? Just det. det var svårt att resa, ja, på 1800-talet var det häst och vagn, liksom. det, det, ja. man kom inte långt. <laughs> Men nu har vi liksom en, en globaliserad värld där tekniken och, och möjligheten att resa är väldigt lätta mm. och då tycker jag då stärks behovet av att tala om och mm. göra oss alla medvetna om vad det är som håller oss samman och varför vi behöver och komma överens om hur mycket skatt vi ska ta ut av varandra och så vidare. Alltså det, mm. det, det är ju det är ett sätt att stärka vår samexistens. Ja, just. och så kan man ju tycka att det, det värdet, att det svenska har ett egenvärde också. Jag menar, Sverige har funnits som nation i tusen år och vårt språk har varit detsamma även om det utvecklas utvecklats naturligtvis. Och det har väl ett värld. Ja. Ja, det är ett fantastiskt äventyr det här med den svenska mm. kulturen och den svenska nationen. Och när då den här kultureliten som vi kommer att se sen mm. vänder sig så starkt emot mm. att vi ska försöka etablera en kulturkanon då är det som att de vägrar se betydelsen dels av globaliseringen mm. som du är inne på med internet. Jag menar ungar idag, de sitter och tittar på YouTube eller deras mm. egna eh, plattformar och lyssnar på koreansk pop. Mm. De bryr sig inte om Ulf Nej. Lundell eller Abba eller vad, vad är det, må, vår moderna eh, musikkanon. Än mindre om Evert Taube Bellman, det har de väl aldrig hört talas om. Och, eh, och sen så har vi naturligtvis de omfattande demografiska förändringarna. Vilket gör att nästan en majoritet av barn som växer upp i Stockholm och Malmö idag inte har någon som helst historisk koppling till Nej. Sverige. Nej. Och de har alltså heller ingen större lust att knyta an. Mm. Antagligen, de flesta av dem. Eller och, och då i ett ingen... läge, ska ja. så är det här med att upprätta en kulturkanon, eh, sen beror det på vad man gör med den naturligtvis, det är en försvarshandling. Mm. Mm. Det är inte, handlar inte om att vara auktoritär, nej, nej. nu måste alla, mm. utan nu gäller det att rädda vad som räddas går. Det är så jag ser det. Alltid. Ja, och en vägvisare in för de människor, jag såg på Denna, ju, mm. ju, Youtubes eh, musiktopplista för, för svenska eh, lyssnare, jag vet inte hur Youtube skiljer ut det, om det är IP-adress eller vad, hur de nu gör. Nej. Men där är det alltså på topplistan är det mängder med arabisk musik. Ja. Mm. Jag tänkte det, Ja, ja då är det lyssnar i Sverige. Ja, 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 lyssnar i Sverige så är arabisk musik i topp. Ja, det kanske beror på att YouTube är ju gratis, så att medans kanske, jag vet inte, om, om svenska ungdomar har, har betalda streamingtjänster, Spotify och så, jag, jag har ingen aning, men det, jag, jag var förvånad över att det var så mycket arabisk musik i topp på svenska. Men det är ju det, det, min inställning till det här, det är ju då att visst, kulturkanon, det kanske inte blir så jätteviktigt, men varför inte? Men det som är fascinerande är ju att kultureliten, i alla fall de som, mm. är, som, som finns i offentligheten de är så våldsamt emot ja. det här. Men då anser jag att de har inte förstått vilket läge vi befinner oss Nej, i. Nej. Utan De lever i mm. en skyddad värld. Jo, De, de tror att det är 50-talet ja. eller någonting sånt där fortfarande. Va? Så, att det, mm. så att Just det, så, för det här är alltså bakgrunden, och det är därför... Att det har blivit så aktuellt nu, det beror ju på att det står i talet. Ja, och då har jag tittat lite det. och då får man bläddra rätt länge. Man får bläddra bort till avsnittet om skolan, till att börja med. Och Då står det så här om läsning och läsförståelse av litterära texter. Det står att det ska få en större plats i skolan. Det låter ju sympatiskt. Nu, Jag citerar. ”Alla elever ska få läsa både svenska och internationella skönlitterära klassiker. Ett uppdrag ges att föreslå ändringar av kursplanerna med syfte att låta läsning och läsförståelse av litterära texter få större plats i skolan samt utveckla elevens läsförståelse. Som ett stöd i detta bör det tas fram läslistor med svenska och internationella skönlitterära verk. Så där finns ju inte ordet kulturkanon med än, men inriktningen är ju tydlig. Vi behöver läsa mer. Det är bra för ungdomar att läsa, bra för den kognitiva utvecklingen, mm. det är bra för just det här som vi pratar om förut, språket och så vidare. Och varför då inte ge ett stöd till lärande där ute i Sverige med listor? Mm. Det är väl jättebra. Mm. Sen på slutet då, när man nämner lite övriga projekt då, eh, i tidavtalet på sidan 62, då nämner man Kulturkanon. Då står det så här, jag citerar. Ett uppdrag ges att tillsätta fristående expertkommittéer i syfte att inom skilda kulturformer ta fram förslag på svenska på svensk kulturkanon. Slutsitat. Så att vad de antyder är väl att man ska ta fram olika kanon mm i plural alltså, för olika kulturformer. Just det, det finns ju litteratur är det vanligaste, men det, ja. det finns ju arkitektur, film, film ja precis, mm. konst och så vidare. Det, ja. det, det, går, det går att vidga det där mm. stort. Och Jag ser det som just en vägvisning för ja, den breda allmänheten om att här är saker som ganska brett anses ha hög kvalitet ja. på de här områdena. Sen är det ingen som tvingar någon att läsa någonting, men det, ja, det. är en vägvisning. Vill man titta på någonting mm. på svenska som anses vara allmänt anses vara av väldigt hög kvalitet ja då, mm. då kan man gå in på kanon och titta v, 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 vad, vad finns med där någonstans. Mm. Och, och, och Jag tycker ju att man, man med digitaliseringen och så vidare så kan ju de här eh, grupperna då som... som eh, har det, akademisk kunskap mm. i, i ryggen och, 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 och börjar arbeta med det här. Sen kan man ju göra precis som SVT, här. man kan ju också låta allmänheten rösta. Ja, visst. Och fram vilka som ska vara med och så vidare, och ha olika inslag. och, och, och e, Man kan också rangordna, alltså att, e, kanon är, är huvudgruppen då, mm. med, med, precis som i fotboll. Och sen har man eh, division 2, ja, det. <laughs> division 3. Ja, i stort sett all litteratur skulle kunna vara med i kanon fast den mm. är då rangordnad utifrån vilken betydelse en stor del av eh, allmänheten är, eh, och experter anses vara av stor vikt, så att, säga, att man får hjälp där. Mm. Och Det är ju så att då som vi kommer se sen när kultureliten ger sig, eh, ger sig på det här projektet och tycker att det är totalitärt mm. och så vidare, då har de ju ändå glömt bort den här viktiga dimensionen av traditionen mm. som kommer från tradere latin, så att man överlämnar någonting. Mm. En generation överlämnar till nästa. Mm. Och nu när vi lever i den här globaliseringen när ungdomar inte tar till sig föräldrarnas kultur utan en omedelbar direkt internationell kultur och vi dessutom har så många ungdomar i Sverige som inte har några kopplingar till den svenska kulturen. Mm. Då är det väl inte fel att försöka stärka upp ah. det här lite grann. Ah. Jag menar, Det handlar ju inte om att tvinga någon utan det handlar om att hjälpa till mm. och att liksom försöka att behålla den här linjen över tiden, som finns i den svenska kulturen på så vis att vi kan förstå idag vad Bellman skrev på 1700-talet, vad han skrev om Stockholm och allt och så vidare att vi kan känna igen oss i det, och vi är samma svenskar och vi har samma problem. och, och så vidare. Det är fantastiskt! Ja, ja, visst. Och, och när man har gjort det så skulle man just med digitaliseringen kunna göra så att man gör också utklipp ur ja, de här visst, delarna. Ja, men titta, vad, vad har skrivits om mm. eh, vissa orter, vissa regioner, vissa landsändar och så vidare? Eh, eh, Nils Holgerssons eh, eh, underbara eh, Resa genom Sverige, heter den ju på formellt det. Sett. Eh, eh, liksom, det, fin det finns ju liksom den kopplingen också, ja, till te geografin, det... till hur mm. ser landet ut och, och, och så vidare. Mm. Det, det, det är ett bra exempel. Jag menar, den, det var ju, den skrevs ju för svenska folkskolan, mm. för att eh, ungdomar skulle lära sig svensk geografi. Och den hyllas ju. Åh, mm. oh, vad fint det var att ungdomar, barn fick läsa så framstående litteratur i mm. skolan. Och det är också internationellt känd. Mm men om ett sånt projekt hade gjorts idag och föreslagits mm, av det. Sverigedemokrater. Alla svenska skolbarn ska läsa en enda bok där de lär sig om svensk geografi. Vad hade den här kulturvänsterkänslan... Ja, det hade varit Hitler. Ja, ja det hade varit. Så, så det ser man proportionerna lite grann. Ja. ja, precis. Jo, nej, det, är, det är någon väldigt sjuka i, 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 i det här. Nej, men med, och, och det verkar som om man är emot just det här att... Sverigedemokraterna och de, de som förespråkar kanon är just att skapa en större samhörighet. Ja. Eh, och, och jag förstår inte var de, varför de är emot det. Va? det jag mm. jag, jag, jag det var debatterade med Anders Lindberg i Aftonbladet i TV4 igår om mm. det här henn hen-lucia, att, att yes, okay. Sverigedemokraterna stoppat det i ett, ett regionfullmäktige. Mm. Upprördheten var ju enorm och, och även programledaren var ju i, i, igång. Och jag sa, nej, men varför, varför kan vi inte ha svensk tradition någonstans? Mm. Det här är, är ett demokratiskt valförsamling, skattefinansierad. Mm. Där måste ju de som är förtroendevalda kunna bestämma att de vill ha traditionell Lucia. Ja, mm. Alla andra där, hen-Lucia och, och, mm. och trans-Lucia och, och manliga <laughs> Lucior, det, det får man gärna ha, men man behöver inte ha det i skattefinansierade sammanhang. Nej, och varför är det så viktigt att det ja, måste finnas? Exakt, det är va? liksom inte oskyldigt heller. Nej. Det finns ju inte ideologisk tendens Ja, då det är bryta ner. Ja, visst, den här glädjen att mm. bryta, sönder, bryta, bryta sönder ner. det svenska och att det, det ska upphöra. Och det, där, mm. och det, ja, vi kommer det är på det som det skapar det, ja, ja, Exakt, ja, jag, jag de tänkte det. Vi kommer tillbaka till det. Och... Som jag sa också, då, att, att en anledning till att ha svensk vill säga hålla på svenska traditioner, mm. bygga en, en kanon, det är mm. ju att det måste ju finnas något att integreras till. Ja. Det, det pratas ju hela tiden i, i, i politiken att man måste integrera de här två miljoner människorna som har kommit på kort tid. Ja, men vad ska de integreras i om man eh, inte anser att det finns något som är svenskt? Eller Nej, som visst. Mona Sahlin sa, att det svenska är bara töntigt. Ja, va, vad är meningen med att integrera eh, araber i något som är töntigt? För, ja, visst. Nej, men det, kulturmänniskor, de framhåller ju hela tiden det här med att kultur är något som förändras. Det är något dynamiskt, mm. det ska vara levande. Det, det får inte dö som en någon slags institution. Men no, menar, om man bara har den principen mm. då går det ju aldrig att identifiera Nej. någonting. Nej. Vad ska man då integreras in i? Välkomna till Sverige! Ni ska integreras in i öppenhet och total relativism. Mm. Nej. Ja, vad kul! Precis. Ja, vad ja, vad roligt! Exakt, ja. och i, i förlängningen blir det det. Varför ska jag då betala skatt som går till någon annan som har en annan uppfattning? Ja. Alltså, ja, man raserar ju hela det moderna eh, välfärdssamhället. Ja. Det, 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 hela den grunden Mm. vittrar sönder, men Just det har de inte det. tänkt på. Nej, Jag tror jag förstår hur du menar, så att vi måste stå upp för någonting som är värt att integreras in i? Så att säga. Ja, precis! Mm. Att ha den här gemenskapen, samhörigheten, för det är Just ju det, det som gör... och Det visar mm. ju och, olika, inte minst eh, ekonomiska historiker har ju pekat på det att det är tilliten i de nordiska samhällena ja. som har gjort att man kunde bygga välfärdssamhällena i vår del av världen. Mm. Medan tilliten i andra delar av världen är väldigt låg till människor mm man inte känner ja. och då är man inte beredd att betala skatt eller, eller ställa upp på, på eh, att andra ska ha eh, förmåner för då, då vill man behålla resurserna själv så att ingen annan snor dem. Så, att ja. så att det blir ett väldigt snålt eh, inskränkt samhälle om man inte har en större gemenskap och en mm. större tillit mm. till människor, men då måste det finnas anknytning, ja. och det är det de här människan inte fattar, ja. att man måste kunna anknyta till andra människor. Mm. Om någon pratar något språk som jag inte kan mm. så är man ju helt sidsteppad. Mm. Därför har du, nu har jag inte hört det på länge, men förut var det diskussioner om arbetsgivaren fick förbjuda anställda att prata på andra språk än svenska eftersom det innebar ju att man stöttade ut eh, eh, olika eh, anställda ja, som ja. inte var med i samtalet okay. på, på fikaraster och så. Ja, ja. Eh, och, och det är godkändes, det, det är inte diskriminering att hävda att Nej. man på en Får arbetsplats... man göra det? Alltså? Ja, det ska wow. prata svenska på, på arbetsplatsen. Ja, ja. Mm. Men det är det med tillit, om vi bara tar en kort parentes, för det är så intressant. Alltså, jag har hört Fredrik Reinfeldt flera gånger tala om att hur viktigt det är att vi har tillit. Mm. Att vi har tillit till någon som kommer hit och så vidare. Men finns det någon människa i Sverige som har gjort mer för att slå sönder vår tillit än Fredrik Reinfeldt? Alltså, Nej. Det, det är ju tveksamt. Och det här är liksom totala vägran att ta till sig den kunskap mm. som finns idag, mm. att tillit uppstår inte ur ett vakuum. Det är inte bara så att jag bestämmer mig för att ha tillit. Nej. Åk till södra Italien och mm. prova! Ja, det är så. Eller liksom, se ja. hur det funkar. Mm. Det funkar inte, nej, nej. för de har inte tillit till varandra. Nej. Utan det är någonting som man bygger upp över tid och av någon anledning så har det funkat i vissa samhällen bättre än i andra. Mm. Bland annat i Sverige. Vi ska vara rädda! om vårt tillit Exakt. och inte så sönder den. Och nu ska vi gå tillbaka till ämnet. <laughs> därför ska vi ha en kulturkanon. <laughs> Exakt, ja. det, det är ju precis därför. För det, ja, men, ja, just det. Nej, men, om man tar då den aktuella debatten så har ja. ju alltså, först alltså, var ju faktiskt då Författarförbundet mm. eh, med, och med Camilla Läckberg, som är en av undertecknarna, ute och sa att en statlig kanon hör inte hemma i en demokrati, var rubriken. Och de skrev då, för oss... Är det, uppenbart eh, vad det här handlar om, det är att förbilja, rationalisera skära av det som är icke är att skapa ett dött eh, beläte, ett eh, rep repressivt instrument istället för att eh, skapa öppenhet. Liksom. Det, det, ja. de, de ser det som något sorts eh, totalitärt inslag. Det vore förödande, skriver de, om, om man eh, skapar en statlig litterär kanon. Mm. Men, men jag tycker i deras upprop så, så framgår också varför de är arga. För de menar bara, de skriver då att, eh, som sagt, det finns redan en kanon. Alla svensklärare som just läst litteraturvetenskap får del av den, men bara de. Ja, det är de själva. Det, ja, ja, exakt. Till ja, ja. Mm. Det, det, det är liksom ett... Mm. De vill behålla... Eh, makten och prestigen över vad som betraktas som god litteratur, det vill de behålla. Det ska inte eh, allmänheten och de valda representanterna få ha någon synpunkt på. Mm. Det, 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 så tror jag det är. Va? Jag tror att, det, att det, där, det finns en nyckel där som jag inte har tänkt på förrän nu när du sa det, som är, alltså att den sociologiska dimensionen. Mm. Att jag tror att författare och intellektuella till vänster de upplever att de Sverigedemokraterna ska få ta vår litteratur och göra lister på den och så ska alla sitta och läsa då blir det liksom nedtaget till någonting vulgärt som alla får tillgång till. Nu är det dem Mm. som sitter på den här kulturen ja. och som kan tala om för oss andra mm. hur vi ska läsa mm. och de har sina kulturprogram på P1 ja. och de har sina kultursidor <laughs> och de har sina litteraturfestivaler och allting mm. Så, och de använder litteraturen som ett vad heter det nu? distinktionsverktyg, tror jag det heter på sociologiska, alltså det är deras litteratur. Ja, deras bubbla. Mm. Ja, det är deras bubbla. Ja. Och nu kommer de där vulgära Sverigedemokraterna ja. <laughs> och ska göra det här till någon slags banalt svenskt och det ska vara så där enkelt och banalt och då ska man förstöra allting. Det går vi inte med på. Exakt, det är så mycket i, i det här motståndet. Och, och vi har ju hans Svenska akademins ständige sekreterare har intervjuats också. Mats Malm, ja. Och han säger också nej till, till kanon, att mm. man kommer inte befatta sig med en kulturkanon från Svenska akademins sida. Och Han säger då att en kanon är ett instrument för något, den ska styra. Ja. Så då, då, det är också, ja. Men de sitter ju och styr genom alla sina pengar oh, i Svenska Akademien. Ja, och med eh, Jean-Claude eh, ja, och det. andra eh, som tillhör den så kallade eliten. Ja, och, och den där bubblan vill behålla makten och nu kommer någon annan och vill styra och göra listor. Ja. Så det, det, det är återigen det här. Va? Det kan låta populistiskt att mm. säga så, men fan vet, ursäkta Sverige, <laughs> om det inte ligger mycket där ja. Också. Ja, det, ja, jag tror att det är ja. väldigt mycket så, ja. det, det är pinkade ja, man, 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 man i liksom, Det är därför också som det är så viktigt att, vi, att behålla den här mystiken över litteraturen. För en kanon, det blir någonting lite mer konkret. Mm. Det här ska du läsa, det här ska du mm. läsa och så ska man förklara mm. varför. Mm. Nej, litteraturen det är någonting som, som mm. inte låter sig fånga Just. Nej, precis, det är mycket det, sådana det, på det, honom. det är någonting som, är, som skapas i läsandets ögonblick och det får nya betydelser med nya läsare. Det. det är liksom någonting överordnat, ja. det är det religiösa. Ja, ja, ja det är precis, och men, och, men det är bara något de kan ordna. In, ja. Ingen annan får befatta sig med det. Nej, det, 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 och det, det. Det finns ett missförstånd också i Svenska Akademiens sändegessekreterare för att eh, han, eh, eller DN tolkar ska jag säga, det är inte ju jag tycker skrivna intervjuer är ofta väldigt jobbiga för den som intervjuar gör sina egna tolkningar. Ja, av du har ju själv ja, varit det. Ja, ja, Men DN tolkar det alltså, han, att eh, den, eh, den unga svenska nationen under 1600-talet använde sig av idén om ett stort fornordiskt förflutet för att liksom skapa en, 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 en expansiv nationalism. Ja, Tack för det, ja. <laughs> här, här, här sitter vi som resultat av ja, det. Ja. <laughs> så att, eh, han, eh, om, om nu DN har tolkat honom rätt där ja. så, så menar han alltså att eh, kanon skulle vara ett sorts politiskt instrument, mm. är, är han ute efter. Men, men det, det är ju fel tänkt tror jag, därför att en kanon är ju som sagt bara ett, ett uppslag och det är viktig litteratur och här är ju liksom eh, Nils Holgersson, vad, vad är han? Alltså, vad skulle han göra för att göra Sverige till storsvensk? Skapa en storsvensk opinion? Alltså, Nej, jag, tr just. jag tror inte på det där. Det, det där, tillhörde den tiden, så att säga. Ja, men, jag men måste det, bara få kommentera det, för det där, det, det där brukar man alltid prata om när man pratar om litteraturhistoria till exempel. För att litter den nationella litteraturhistorien, typ att det finns en svensk litteraturhistoria, en fransk och så vidare den uppstod under 1800-talet under nationalismen. Eh, och då fanns det ju ofta ett behov. Man pratar pratade om att Sverige var ju illa ute i början av 1800-talet. Mm. Vi hade förlorat Finland, vi visste mm. inte hur det skulle gå. Yeah. Ja, det är klart att vi behövde en svensk romantik. Vi har haft en stor forntid. Det var jättebra. Ja. Tack för det! Nu mm, sitter vi här mm. med Nationalmuseum, Skansen, mm, just Stockholm, det. Göteborg, ja, alltihop! Ah. Tack gode gud för att de var nationalister mm. och inte lät allt gå upp i lite sådär vaga destrukturerade de ja, ja, saker. Ne, nej, precis. Det Men, jag ska bara Men ja. idag så är vi inte i den situationen. Kulturen är ett försvar idag mm. för att upprätthålla vår kultur. Vi ska inte ut och invadera några andra, Nej. utan vi ska försöka upprätthålla idén om en sa någorlunda sammanhållen svensk kultur. Ja, precis, och den behövs i det här globaliseringen. Det, det, jag förundras mig ständigt över det. De som är för globaliseringen och mm. pratar väl om det, de fattar inte vad den innebär. Nej. För den innebär just det att det kommer mängder med in intryck från andra håll mm. och de ska vi naturligtvis inte, in inte säga nej till, men vi måste ju värna vår egen identitet. Ja, för en, en nation utan en egen identitet, en egen tradition, en egen historia blir väldigt svag. Ja. Den, den kommer inte att hålla ihop utan då rasar mm. den ner i våld, misär, fattigdom. Ja, och, det, vi... och vi måste ju ha någonting som samlar oss också. Jag, man, man kan ju fundera till exempel, jag menar alla muslimer, de har ju ett starkt förhållande till Koranen, Koranen mm. är liksom ett samlande mm. Judarna, de har sin, eh, vad heter nu, Torah, eller det som mm. för oss är Gamla Testamentet, mm. som har fungerat som deras kulturella hem i snart 3000 år. Mm. Vad har vi? Ja, nej. Vad har vi nej. att samlas kring den dagen mm. som vi må, inser att vi måste ju hålla ihop? Mm. Vi måste tro på någonting. Mm. Vi måste ha några källor, ett ursprung, en mystik. Vad mm. har vi? Ja. Nej, det, det, det är hela tiden eh, nedvärderat mm. av, av de så kallade... Eh, ska, vi, ska vi leva på kulturvänsterns öppenhet? Ja, just det. Just det, just det. Alltså, hur tänker de? Nej, nej de, de är helt bortom... Och det är så proportionslöst, för ja. både i den här texten från Författarförbundet där och i Mats Malms intervju, mm. så ser man det här att kulturkanon beskrivs som någonting aggressivt och som någonting totalitärt, mm. men liksom tagga ner ja. lite grann. Varför dessa <laughs> överord som Håkan Bråström skriver, i som vi ska avsluta med snart, ja. det är ju så oproportionerliga reaktioner. Mm. Det, det är ju helt orimligt. Jag tycker man kan förvänta sig mer av författare och intellektuella som förväntas kunna kombinera snille med smak. Ja, ja precis. precis. Mm. Nej, men som sagt, eh, Håkan Boström i, i, eh, Det mm. i, i Göteborgsposten posten den 12 eh, skrev med, eh, under rubriken ”Med sådana vänner behöver kulturen inga fiender”. Det Det ganska mycket, Väldigt välformulerad, och den är, mm. ja, hela artikeln är väldigt vass. Ja. Mm. Och, och, men han är inne på en, en förklaring då till varför kulturvänstern är så är emot att, man, att, man lyf, att politik lyfter upp kulturen, gör den viktigare, ja. att de är emot det. Då skriver han om staten lägger fram en kanon så tolkar uppenbarligen en mängd kulturpersonligheter det som att tio Guds eh, bud förelagts dem snarare än en, en lista med böcker eh, att förhålla sig till, instämma med eller kritisera. Ja. För Han är hela tiden inne på det att en, en kanon betyder ju inte att man är okritisk, ska vara okritisk till någon litteratur eller någon eh, del av det här. Nej. Utan, man lyfter fram att det här är någonting som är eh, en stor, det finns en stor samstämmighet om att man tycker detta är viktigt på ja. svenska språket. Men man behöver ju inte hålla med om det. Nej. Och han pekar också på, som Strindberg, exempel. för att driva en kulturdebatt då behöver man ju ett, en, en, o, olika aktörer med i bilden. Ja, och här har Sverigedemokraterna trätt fram som en sådan aktör och lyfter mm. fram det traditionella. Mm. Och Då får ju kulturetablissemanget kan ju stå för det radikala mm. och då har vi ju en levande diskussion. Men då måste man erkänna att de, de som står för det traditionella har också rätt att framföra detta ja, och, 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 och inte håna och, mm. och ja, bete sig på ett oerhört vulgärt sätt. Ja, det sagt. Mot det. Utan mm. vi ska ha en öppen debatt. och det borde den här kultureliten begripa att nu ska mm. vi ha det. Mm. För det är ju så att den här moderna kulturvänstern i vid bemärkelse den lever i någon mening på att göra uppror. Den ska ju alltid liksom ifrågasätta mm. normer och den ska göra nya läsningar. Mm. Men den behöver ju då någonting att ifrågasätta. Ja, ja visst. Jag menar och Den behöver ju institutioner som den kan ta över också. Mm. Den har ju inget emot att ta över nej, Svenska nej, det, men det, gör de ju. Ja, det, det går ju ja, jättebra. Ja, Tänk liksom att, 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 att Gustav III, hette han, Gustav den tredje han. Mm. en gång i tiden som var enväldig kung, han gjorde statskupp mm. och han var väldigt antidemokratisk mm. och han inordnade en svensk akademi för att skapa regler för svenska språket. Tänk mm. att det finns en så fin institution. Ja, just det. Menar, var honom, om vare ja. <Rodriguez> hade skrivit på 1700-talet, ja. då hade vi inte haft en svensk akademi. Och vad skulle de då ha stått och gnällt där? Ja. Och vilka institutioner mm. skulle de ha parasiterat mm. på? Precis. Så att jag förstår vad Broström menar. Mm. För att vi ska kunna ha en kulturvänster mm. i vid bemärkelse, mm. som har någon slags överhet att göra uppror mot, mm. så måste vi ha någon form av ja. överhet. Och då kanske den här kulturkanon mm. då kan få spela den här rollen av att det här har man historiskt sett tyckt varit viktigt, det är viktigt för svensk kultur, varsågoda och läs och dekonstruera hur mycket ni vill. Mm. Men det, det här är någonting som har ett värde. Precis, och det som är auktoriteten i vårt samhälle, det är demokratin, det mm. är politikerna som man i, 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 i TV4 igår hånade och tyckte liksom, var ska politikerna bestämma någonting för. Ja. Ja, men vi har en demokrati, mm. det är svenska folket de representerar ja. och de har all rätt i världen att, att, att lyfta fram kulturen ur ett annat perspektiv än vad kulturvänstern gör. Ja. Det, det är spännande, vi har varit inne på det så mycket, men det ämnet kommer in även här. Alltså. Det här institutionerna, vilken, hur de ser på sig själva i förhållande till den makt som utgår från folket, ja. det vill säga riksdagens makt. Precis, de ser sig som demokratiskt företrädare och, ja. allt, och allt som hotar deras makt är hot mot demokratin. Ja. Det är en mycket postmodernistisk syn som är helt galen. Ja, verkligen. Man skulle behöva läsa lite god 1600-talslitteratur. Ja, ja, nu har vår halvtimme gått här och det var inte svårt att prata om det här. Nej, visst. Det, det, Nej, det är mycket intressant. Ja, verkligen intressant. Och det här ju, vi pratade ju om att det föregår ett kulturkrig mm. och det kan handla om Lucia, det kan handla om drag queens, men det handlar också om vår svenska kultur, kulturhistoria och litteratur. Just det, vad vi står på helt enkelt. Ja, ja därmed tackar Richard Sjöman och jag Dick Eriksson för denna stund. Ha det gott!